så. Har vi... ja, vart är vi nu? Vi är i... Vi är i Skåne. Vi är i... Vi har nyss svängt av motorvägen mot Hässleholm. Jag tror vi fortfarande är i Småland faktiskt. Men... Jos kör här. Det går underbart bra. Nu har vi typ en och en halv timme kvar enligt GPSen. Så vi får se om vi kör vidare eller om vi kanske tar en liten paus. Ja. Nej men det går fint. Ja det går jättebra. Det går jättebra. Hörs och ses snart. Var är vi nu då? Vi är i Brösarp. Och kubata. Och vi ska kissa och leva jag. Tanka. Ja. Och sen hämta vatten, tanka vatten. Tanka vatten. Bilen går som bäst med vatten. Mm. Ja, väldigt bra. Mm. Sen ska vi tälta. Hitta mat och tälta plats. Vad blir det till middag idag? Zucchini. Zucchini. Tomat, nej, paprika och nudlar. Samyang ramen nudel. Ja. Mumma. Och vi har lite bra kossor här i närheten. Så vi tar en kossa efter. Nej, skoja. Jag skojar. Men vi tror vi är vid ett naturreservat och där får vi tydligen inte tälta. Borde vi veta kanske att man inte får. Det går alltid så här, vår första tältnatt är så här, kom inte med att betala. Ja, just det. Ja, men det ska vara så. Ja. Sen, men vi kanske åker iväg med bilen en bit och ser om vi kan tälta någon annanstans. Ja. Nordens uppe och lite sånt där då. Det är mysigt. Ja, 28. Ja. Det är hög tid att äta. Ja, lång väg. Vandra, eller vad säger jag? Sätt upp det. Ja. En stilla morgon i Kivik. Efter en ganska så turbulent kväll. Ja. Ja. Vi försökte hitta, vi trodde det skulle vara ganska lätt att hitta en plats att sova i tältet. Men det var jättesvårt. Och vi hittade en skogsdunge. Jag bara, det här blir för dyga. Det blir bra. Möter en jävla man i skogen som bara, hej, det här är min tomt. Det är typ 22 på natten. Så ja. Jag bara, hörde du knarka i skogen så bara, kommer någon? Mm. Jag trodde inte det var sant först. Och så kom den och bara, ah, det här är min tomt. Jag bara, så Pa och jag har smygkampat på en camping. Vi lämnar fort som tusan. Åh oh, nej! Fy fan vad söta. Nu kommer den. Vad killar. Kan de där ätas? Eller vad säger jag, bitas? På jag människor alltså? Men de, han kommer hit då. Nej men det kommer. Ja, jag vet. Jag säger det, den kommer hit då. Nej men Jose, vi måste ju Jose. Nej men den kommer ju nummer. Åh, oh, titta den kollar fram. Den kollar fram. Men den ringer verkligen till. Ah! Men hur kan du inte bli rädd för det här? Jag fattar fucking inte. Patrull. Frukostfriden. Fan. Nej men alltså, usch för de är äckliga borta bara. Men du tog burkar det här hit då. Men Josef, vi måste... Au! Nu står man och försöker äta sin gröt. Nej. Bort. Rar. Hur kan... Nej men gud! Men du kan inte stå där och vifta, du får attackera med mig. Hallå, vi... Nej, bort! Nej, bort! Nej, bort! Men det kommer igen! Det kommer igen! Men vi, du, vänta, gör ni det? Här, håll! Fy fan vad äckligt! Jag tänker om den är... Alltså... Den är ju nära också bort! Helvete!
Varför ska den komma hit för? Undrar om vi sitter i någon bo eller något. Ja, nu vet man inte vart den är. Mm. Det känns lite sådär. Eller om du känner lukten av mat. Nu är den en där borta. Om du tittar upp. Där är pappa. Har vi äntligen kommit iväg. Vi har lämnat vår bil där. Och nu ska vi bara hitta Skåneleden. Jag tror vi har hittat den. Ja, den är här. Vi har tagit lite vatten och gått på toa och grejer. Så nu är vi redo att börja. Ja, här nu har vi gått ut på den. Let's go! Ja. Fint, vi är precis förbi Björn Ramlins hem. Ja, hans brevlåda. Det var pyntat med vem som bodde där. Det var extremt tydligt att han bodde. Och nu kommer vi snart in i Kiviks musteri här. Det här ska vi göra på torsdag. Njuta och uppleva Kiviks musteri. Det är på torsdag, det är tisdag. Nu har vi precis entrat Stens huvuds nationalpark. Heter det så? Ja. Ja. Men då var det nationalpark. Jag trodde det var ett naturreservat. Men då heter det nationalpark här. Oj, trött. Ja, nu har vi nått Stens huvuds norra... Östra huvud. Så här har vi en bra vy. Vi ser liksom vart vi ska gå. Eller ja, Simrishamn är nog där längst bort på kanten liksom. Nu är vi i en äppellund kan man säga. Vi har ätit lite sura äpplen här. Men det är väldigt fint. Här kan man vara. Är det värt det, frågan? Ja. Ja, tar det. Här har vi lunch. Jag tror att man är och vandrar. Nej, det här är en annorlunda vandringssemester. Men... Men jag är redan här på. Det kommer vara så här en fruktansvärd vinkel. Ja, den är lite snett nerifrån. Vi går väl här på stranden, va? Ja, det är liksom... Fy fan vad kallt! Robinson-känsla här. Gå på stranden. Kommer lag Nord här bakom. Här har vi smält upp tältet. Och vi har en magisk utsikt. Nu hoppas vi att ingen kommer att se till oss här för att... Det är ju tydligen att man inte får campa på den här stranden, men vi tror inte att oddsen är så stora för att de ska komma och se till oss. Ja, vi har också en bra bortförklaring. Exakt, för så vi har förberett oss. Ja, det är bra. Jaha, då var det dags igen. Vi är ute på... vi har varit vid, vad heter det, Knäbäckshusen. Knäbäckshusen. Nu ska vi vidare då mot Simrishamn. Vi är snart i Vik, tror jag. Vi är utanför Vik. Och det är liksom mellan Stens huvud och Simrishamn. Ja. Yeah. Så vi går här längs en väg, va? Vad är det nu då? Vik. Det är jätte, jätte, jättemysigt.
Så har vi josat. Det ser ut som så här hobbit. Hobbiton. Ja, men gud vad idylliskt. Nej, det är Shire. Ja, Shire. Ja. Ja, väldigt fint. Kapten Turnersväg. Nu är vi bland bittdjur. Oj, kolla han kostar som ligger. Eller hon kostar. Ligger med huvudet. Här, ja. Det är väldigt mycket olika vyer och landskap vi får se under den här vandringen. Men nu är vi mitt i en kohag. Ja. Lite nervöst om jag ska vara ärlig. Nu är vi i Baskimulla. Ja, det sista stoppet innan Simrishamn. Här kommer Jos ut från hyrtoaletten. Ja, det där var bästa Bayern Mayan jag varit med om. Jag tror de hade sån här blått medel i. Ja. Men det var ju stor också. Och jag tror inte den är så använd för att den var väldigt fresh. Ja. Så nu ska vi gå sista etappen här innan vi ska slå läger. Mm, jag tror det blir Torsviks camp. Jag siktar in mig på den. Du har siktat in dig på den. För jag tror inte vi kommer hitta något i stan som är... Nej, i stan är nog kört. Ja, men alltså, vi kommer inte runt utanför heller utan att folk ska bara ni är bredvid vår tomt. Vi har ju fuskkampat 2 dagar här. Ja, så det känns okej att campa då. Ja. Det ser ut att vara ganska fint camping också. Mm. Jag känner mig lite stekt här efter dagen. Jag kollar på min skinka, den är röd. Hej vännen! Hej! Jävlar! Vilken bjässe! Hejdå! Du får ge en update. Mm. Update. Vi var på Torsviks. Nej, vad heter det? Jo. Nej, Tobisvik. Tobisvik. Är du så? Ja, vi var där som jag sa. Vi har backat igen. Gick, hämtade vatten, gick toa. Gick tillbaka. På ett sätt vi tror man får tälta. Mm. Kvällens middag. Låt fantasi flöda. Mm. Tortellini med salt och peppar och olivolja. Hums. Och på en hundstrand. Vi har anlänt till nattens hem. Home sweet home. Visit. Ja. Känner ni igen den här? Förresten. Det är lilla. Ja, jättebra. Men alltså det är fantastiskt bra. Wet tissue. Ja, molfritt. Bon appétit. Klockan 6:25 och nu ska vi gå upp. Last man standing. Det är för varmt. Steks här i morgonsolen. Hur förevisar man gör när man ska på sig på ett ben? Om man ska peta bort sanden på. Ja. Det är jobbigt. Nu har vi packat upp vårt tält. Det stod här nyss. Och nu ska vi till Simrishamn och kolla läget. Sen ska vi åka buss. Kivik. Sitter här och väntar i skuggan av paus. Ryggsäck. Nu är vi i Simrishamn. Litet... We have reached our goal. Ja. For this trip. Lite öde. Men klockan är bara... Vad är klockan? 9. Så att, ja. Det är inte så konstigt. Kanske. Ska vi mingla runt här lite innan vår buss går? Mm. Om 40 minuter. Mm. Perfekt. Då var jag tillbaka där allt startade. Vi är i Kivik igen. Och nu ska vi hämta bilen. Förhoppningsvis så har vi inte fått en p-bot. Och sen så ska vi till musteriet och käka och handla must. Det här är päron. Det är päron. Mm. Nu är vi i Kiviks musteri och vi går omkring bland äppelträna. Ja. Spana på olika sorter. Välförtjänt. Och med lite sån här. Tack för avfärd. Tror vi klara?
klara oss hela vägen utan GPSen? Kanske, det beror på dig tror jag. Mer än på mig. För att jag lägger över bollen direkt. Ja, men jag kan inte, jag vet inte. Då tror du inte. Oj, vad kul, så här som en riktig bloggers. Ja, jag vet faktiskt inte. Jo, men vi borde ju kunna vägen till Brösarp i alla fall. Och sen... Ja, men sen därifrån till Hässleholm. Sen är det bara ja. Nej, men vi borde gå utan skylt. Eller med skylt, men vi köper det. Ja. Let's go. Där är vi lite med den där vattensprutan. La mer. Jag åkte fram igen. 14001 certifierat. Nämen. Och 9001. Okej, nu då? Vi sitter i bilkön. Så ni vet.